Jag vill börja med att tacka min huvudhandledare, professor Inga Christensen Hallström, och Forte som har finansierat det här forskningsprojektet. Det här forskningsprojektet har sin bakgrund i FNs konvention om barns rättigheter och en patientlag som infördes i Sverige 2015 som poängterar till att när vård ska ges till barn så ska den ges utifrån barnens bästa. Men tidigare forskning har visat att barn är inte alltid involverade i beslutsfattande process. Och det finns fortfarande en osäkerhet om hur vårdpersonal kan stödja barn att vara delaktig i vård som berör barn. Därför var målet med vår forskning att utforska och beskriva hur barnen deltar i sin vård. Med hjälp av icke-deltagande observationer fick vi observera 34 barn på tre olika barnsjukhus. Och när vi gjorde analysering så använde vi en respektskala som heter Scales of Degrees of Self-Determination som har fem olika nivåer för att kunna gradera hur barn deltar i sin vård. Vår resultat har visat att i allmänhet så deltar barn mest på nivå 5 och 4. På nivå 4 visar att vårdpersonal bryr sig om vad barnet säger men agerar delvis i enlighet med barnens åsikter, önskemål och värderingar. Vår resultat har också visat att barns föräldrars och vårdpersonals handlingar påverkade barns aktiva deltagande i sin vård. Barn upplever hinder för att få deras åsikter, önskemål och värderingar höras inom sjukvården. Sjukvårdpersonal de försöker göra en bra insats för att underlätta barns deltagande i sin vård, men det är fortfarande varierande. Sjukvårdpersonal de behöver organisatoriskt, sociala, pediatriskt och pedagogisk kompetens för att stödja och främja barns deltagande i sin vård. Och samtidigt så behöver de planera vård både utifrån ett barns och barns perspektiv. Tack.